Född och uppvuxen i en undercentral var det någon gammal driftschef på Vasakronan som sa till mig. Det är väl till viss del sant. Det är ju som så att far min jobbade också i branschen. Han är pensionerad idag. Han sitter väl och lyssnar på det här mötet också. Sven Malm jobbade på AP Fastigheter i många herrans år. Där sommarjobbade man väl alla somrar och sådär. Och bror min är också i branschen, jobbar med samma sak som jag. Äpplet faller inte så långt ifrån trädet som vi brukar säga då. Nästa bild. Ja, det var jag. Lite nog om mig, men lite grann om AMF Fastigheter då. Vi har ungefär 35 fastigheter i Stockholm. Vi finns bara i Stockholm. Och se om jag har parande texter. I alla fall, kontorsfastigheter och handelsplatser är det som vi fokuserar på. Vi är ungefär 140 anställda, har ett fastighetsvärde på omkring 80 miljarder. Och ja, vi är helt ägda utav pensionsbolaget AMF Pension då, så vi är ett dotterbolag som förvaltar deras kapital för våra pensionärer. Här har vi en bild på pensionärer. Så det är huvudsyftet då, så att säga, för kapitalförvaltning egentligen då. Lite grann om energi och hållbarhet är ju någonting som vi har högt upp på vår agenda. Och här har vi lite info om, ja, lite ledord så, som vi jobbar med då, så att säga, i vårt arbete när vi gör lokalanpassningar och har vårt energiarbete. Jag tycker personligen att det är väldigt kul, den delen av jobbet med hållbarhet och klimatfrågan håller vi högt och det har liksom verkligen kommit ikapp och är på agendan just nu och det tycker jag är väldigt roligt. Så det är någonting som jag har brunnit för länge. Vi har gått med i någonting som heter Science Based Targets som ni säkert många av er känner till. Ett initiativ som är världsomspännande där fastighets eller ja, bolag, behöver inte vara fastighetsbolag men stora bolag kan bli del av och säga att man ska göra någonting för att förbättra klimatet då ihop med då typ Parisavtalet. Vi har då tagit ut de här tre delarna som vi jobbar med då, skop 1, 2 och 3. Det direkta utsläppet från vår verksamhet, utsläpp kopplade till vad vi köper och utsläpp från våra leverantörer och kunder. Så då har vi satt fram en färdplan som jag tror jag har på nästa bild här. Hur vårt CO2-avtryck ska minska fram till 2030 då. Och då kan man ju pyssla lite med sånt som jag tycker är roligt att jobba med. Energiförbrukningsminskningen och projekt som får energiförbrukningen att minska helt enkelt. Här har vi energiförbrukningen övergripande på vårt bestånd sedan 2009 eller till och med kanske 2008 inklusive målet då 2025. Man kan se att vi har jobbat på bra i alla fall och kommit ner en bra bit. 2023 här ligger vi på 77 kilowattimmar per kvadratmeter då. Men vi ska ner längre. Målet 2025. Vi ska ner till 69. Så det är bara att jobba på. Papersjön då. Här har vi en liten modellbild över hur den ser ut. Uppdelad i tre fastigheter. Det finns flertalet abonnemang på el och värme. 56 000 kvadratmeter. En stor pjäs, framförallt kontor då alltihopa. Det finns lite restaurang och så där i bottenvåning. Men jag drar väl lite historien om hur vi kom till den här fastigheten då. Vi köpte den 2016. Och den 1 april tillträdde vi.
Och jag var med i en DD-process där vi fick undersöka fastigheten inför köpet och så där. Vi hade väl ganska bra grepp om att det var en hel del att jobba med. Teknisk standard var från 2003. 2003 flyttade Skatteverket och Apoteket in i den här fastigheten och det var även då man byggde till den här gröna delen som är runden ML65 som vi kallar den. Så att mycket, i princip all standard, ytskikt och så vidare 2003 daterat. Sen har det gjorts hyresgästanpassningar i lokalerna som kan vara senare daterad. Men all teknik var därifrån och sen så finns det huset i grunden är ju från 1930-talet. Det här är ju Konsums gamla korvfabrik. Så att den östra delen där som är lila, där, det är ja, delar av det i grunden stod, men sen har det byggts om och byggts ut i omgångar genom årens lopp. Det fanns mycket teknik att ta tag i, det fanns mycket byggnadstekniska problem också med den här fastigheten i form av takläckage och grundvatteninträngning, sättningsproblematik. Till viss del så står fastigheten på den gamla sjön, Fatbursjön då som den heter. Fastigheten heter ju så också. Så den sjunker lite grann emellanåt, står på pålar. Men i alla fall, 2016 tillträdde vi. Då fick vi lära oss vad det här huset var för någonting och hur det fungerade och vad det hade för brister och vad som fanns och vad vi såg för potential på att uppgradera saker och ting. 2017 så gjorde vi en energikartläggning för att fastställa tänkbara energibesparingar. Mycket handlade om driftoptimering och enklare anpassningar av befintlig teknik. Men den stora grejen i den här energikartläggningen var ju att fatburen var lämplig för så kallade baslastvärmepumpar. Alltså värmepumpar som kunde återvinna värme ur kylsystemet. Och fatburen hade hyresgäster som hade mycket, eller har mycket, teknikintensiv verksamhet i form av serverrum och datorer. Och det är dataspelsutvecklare som sitter i fatburen till stor del. Så där fanns det mycket god värme att hämta ifrån kölbäraren istället för att skicka den till fjärrkylleverantören då, så kan man ju göra det lokalt. Men det var ju såklart en stor investering. Det fanns ett problem i det var att alla hyresavtal var skrivna med så kallade rörliga medietillägg, vilket innebär att skulle vi spara energi så är det våra hyresgäster som skulle få ta del av den besparingen rakt av så att säga. Så vi jobbade en hel del med att göra tilläggsavtal och kontraktsförändringar under första tiden. 2018 tyckte vi att vi hade gjort så mycket förändringar i de ekonomiska förutsättningarna så att vi skulle kunna börja investera. Och då började vi med styr och regler gjorde vi. Men vi gjorde mycket innan. Alltså det var väldigt tydligt att den här fastigheten var ingen som man tidigare ägare skulle bara liksom sälja den här och tjäna pengar. Inget energiarbete fanns. Så att det var väldigt tacksamt att liksom bara gå in och sätta in rätt drifttider och rätt värmekurvor och så vidare. Så hade man gjort stora besparingar bara där. Vi hade också ett problem. Det finns en jättestor ljusgård i den här fastigheten. Man hade förr i tiden när Skatteverket satt där så var det manuella karuselldörrar. Det är tre stora entréer in till den här fastigheten och så en ljusgård som kopplar mellan. Så att det är ett jättestort atrium där. Så att öppnar du ena ändan och andra ändan samtidigt så har du ett drag därigenom om du inte har en bra vindfångslösning och det var inte. Det hade funnits karuselldörrar men de hade man tagit bort och så hade man byggt skjutglaspartis vindfång som var alldeles för korta. Det fanns ingen möjlighet att stoppa värmen eller kylan, hålla kylan ute. Så att det drog igenom den här ljusgården och receptionen som var tänkt skulle sitta och ta emot. Det gick inte att vara där vintertid så att säga. Folk satt med dunjackor och blev förkylda och så vidare. Så att och så är det bara en glasfönster då i den här ljusgården naturligtvis. Så det blev liksom kallt i ljusgården och kallt på kontoren och ingenting funkade. Så där satte vi in karuselldörrar bland det första vi gjorde. Och gjorde ganska bra besparing på värmen bara genom det.
Men i alla fall, den här energikartläggningen som jag nämnde, lite utifrån den fick vi fram lite vad man kunde göra. Och mycket handlade som sagt om ren driftoptimering. Ja, till slut så kom vi igång med våra stora investeringsprojekt då. Styrsystemet som var också daterat 2003, gammalt TAC-system, skulle bytas ut. Med ett nytt system så skulle vi få möjlighet att sätta nya smarta driftstrategier och möjliggöra bättre uppföljning av tekniken i fastigheten. Värmepumparna ville vi också installera såklart. Vi funderade på om vi skulle ha dem ihop med geoenergi. Gjorde en sån utredning. Det var inte så lämpligt där huset står på en sjöbotten, men det gör den inte överallt. Så det finns berg under också. Vi skulle renovera en markisanläggning som var väldigt bristfällig. Vi ville montera solceller på taket såklart, ett platt tak, mycket ytor. Vi ville bygga om belysningsstyrningen som hade stora brister. Vi såg potential i att behovsstyra ventilationen som var konstantflöde då. Det fanns grejer att göra helt enkelt. 2019 då så började vi med styr och regler. Vi skulle inte bara byta ut regleringen i ventilation och undercentraler, rena styrskåp såklart skulle bytas, men vi skulle även ge oss på att byta ut all gammal rumsreglering i hela fatburen och få den uppkopplad. Som jag nämnde, 56 000 kvadratmeter A-temp, det är ganska mycket rumsreglering. Så det var ju i princip halva projektet ekonomiskt sett. Men vi visste att det skulle ge resultat om vi skulle kunna börja överblicka liksom hur är klimatet. Man måste veta för att kunna styra. Liksom. Det gjordes. Det gjordes en projektering, det gjordes en upphandling och så ett genomförande. Och på hösten 2020 så var det klart. Vi kunde ju se att vi kunde göra stora, att det gjorde stor skillnad helt enkelt. Besparingarna under det året var 20% så att säga på totalenergin jämfört med 2018 då. Så att det gjorde enorma skillnader. Sen så gav vi oss i kast med de här värmepumparna. Projekterade parallellt med styrprojektet och i februari 2021 startade vi upp anläggningen. Och nu kunde vi verkligen se att vi minskade energianvändningen. Det var jättespännande att titta dag för dag. Liksom. Här minskas det. Värmepumparna tar inte hela uppvärmningsbehovet i fatburen utan den tar topparna och är ju till stor del till för att göra så att vi kan få ett lägre effektabonnemang också. Sommartid så kan vi även dumpa värme om vi vill i uteluften. Om vi vill köra värmepumparna som kylmaskiner. Som jag nämnde så tittade vi på borrhål. Men beslutade oss för att inte göra det. Vi såg inte lönsamheten i det så länge vi hade så mycket, ska vi kalla det för gratisvärme på kölbäraren ifrån de här hyresgästerna som sitter i fatburen. Men anläggningen är i alla fall förberedd så att man ska kunna göra borrhål i framtiden då, när om nu de här hyresgästerna flyttar någon gång. Det vet man ju aldrig. Så nu har det väl det här värmepumparna tuffat och gått i 2,5 år. Och man kan konstatera att vi har sparat i runda slängar 35% total energi jämfört med innan. Så att det är verkligen en bra investering. Trots de höga elpriserna som var till exempel då förra året så såg vi lönsamhet i att köra de här maskinerna. Det vi gjorde, vi ändrade strategin lite, körde dem inte lika hårt på sommaren. Köpte lite mer fjärrkyla.
Men ja, man kan labba med det här lite fram och tillbaka hur man vill köra dem. Så att, ventilationsbesparande åtgärder. Jag sa ju det, fatburen har ju konstant flöde. Jättemycket kylbafflar som sprutar ut luft hela tiden, oavsett hur många som är i lokalen. Ventilationen är byggd och projekterad på det sättet. Omkring 70 000 kubikmeter luft pumpas ut varje sekund. Och det här är såklart en stor del av fastighetens energianvändning. Det ska värmas och kylas luften och ska tryckas ut genom trånga kanalsystemen innan den når till slutanvändaren. Och det är som sagt samma luftmängd om det är 4 personer på kontoret eller om det är fullsatt med 40 personer. Så här skulle man ju kunna göra någonting. Det finns energi att spara. Så det gjorde vi också. Vi utökade, så vi kallar det, styrprojektet med ett spjällprojekt där vi har motoriserat injusteringsspjäll på schaktutgångar. Man kan se på exempel på driftbilderna här. Det är ju injusteringsspjäll, så det är egentligen ingenting som blir någon exakt reglering, utan det som är gjort är att en injusterare har berättat för oss vad som är lämpligt om man vill ha typ halvflöde, normalflöde. Och så har vi satt de öppningsgraderna på spjällen helt enkelt. Så vid låg närvaro så kör vi ekonomiläge. Vid högre närvaro så kör vi normalflödena. Och är ingen där, tidkanalen är förbi, så stänger spjällen. Ihop med det här så har vi då CO2-givare ute i vissa säsongerna. Så vi vet vad vi gör och styr mot dem då, så det är de som bestämmer. Den CO2-givare som är högst kommer berätta för spelet att nu behöver du öppna eller nu kan du stänga. Så det är väldigt basic, men vi tror det här pågår just nu, ska jag säga, under 2023. Alla spelmotorer är klara, i princip all reglering. Det är lite programmeringsarbete kvar. Men i stort sett så rullar det här faktiskt. Under 2023 så har man byggt de här grejerna. Så att man kan faktiskt se utfall redan nu. Jag ska visa en bild på det också. En fin grej med det här också är att man kan köra olika drifttider på olika hyresgästers lokaler. Vilket kan vara en fördel i kontraktsförhandlingar och så vidare. Vi får ofta frågan, kan vi slå igång ventilationen, vi ska ha fest i helgen. Vi har varit ganska restriktiva kring det, för att det kostar rätt mycket pengar att pumpa runt 70 000 kubikmeter luft liksom, bara för att ni ska ha fest. Vad synd. Och ibland så har vi tillåtit det och sådär. Men med det här så blir förutsättningarna mycket bättre för det. Jag tror jag hade en bild här på ett luftflöde som har minskat på ett aggregat som heter 65LB01 för och efter. Den höga kurvan är för ett år sedan och den lägre kurvan är nu. Och vad har vi? Vi går från i runda slängar 11 kubikmeter till 8 kubik. Så att ni som jobbar med energi vet ju att det här är pengar. Om vi sparar cirka 30 kubikmeter, eller 30% på luftflödena, och det innebär ju då ungefär 20 kubikmeter luft, så blir det omkring 400 megawattimmar på ett år. Så att det känns som en bra investering. Solceller nämnde jag också att vi skulle göra, och det gjorde vi. 563 kvadratmeter blev det. 76,3 megawattimmar 2021 motsvarar 16 villers elförbrukning typ. Blir ungefär 5% av fastighetens elanvändning. Det här rimmar ju ganska bra ihop med våra värmepumpar. Sommartid när solen lyser och vi har ett kylbehov, så får vi i alla fall viss del av elen till värmepumparna eller kylmaskinerna. Markiser nämnde jag också. En omfattande markisanläggning på den här fastigheten. Vilken behövs till 100% för det stora fönster. Utan den så har vi svårt att hålla ett drägligt klimat.
Men det fanns stora brister. Det är så här, det här gamla styrsystemet som Fatburen hade, det kommunikationssystemet där, ett gammalt lonsystem som hängde ihop med styr och regler, hängde ihop med belysning, hängde ihop med markiser och lite allt möjligt. Det där systemet mådde inte så bra efter många års hyresgästanpassningar utan att man haft koll så var det mycket kommunikationsfel. Man har rivit och byggt bort och det var jättedåligt skick, de här grejerna. Plus att det var ju då gammalt 2003 alltihopa, så att det var ju dags att byta. Vi bytte ut kommunikationssystemet i styrprojektet såklart. Men en tid så levde det ju kvar för markiserna, men det skulle det bli ändring på. Vi såg till att byta markisstyrningen. Ett år senare så bytte vi även dukarna som var föråldrade så att säga. Så att idag så har vi en väl fungerande markisanläggning och kan hålla undan värmeinstrålningen ganska, ganska bra då. Svårt att säga hur mycket energi man sparar på det, men det var ett rent underhåll som behövde göras och helt klart är att man sparar energi på det och så får man ett bättre klimat, nöjdare hyresgäster. Men vad gjorde vi mer då? Jo, i samband med styrprojektet så initierade vi något som vi kallar för energigruppsmöten på Fatburen. Vi samlas driftorganisationen, ihop med energi- och VVS-konsulten, tillsammans med styrleverantören också. Där vi sitter ner kvartalsvis ungefär och pratar energiutveckling. Vad kan vi göra mer? Har någon bra idé på hur vi kan komma fram till smarta åtgärder? Vi går igenom system för system. Lite beroende på vad det är säsong för säsong. Det är väldigt många system. Så att vi försöker fokusera lite. Är det vinter så fokuserar vi värmesystem. Så där. Men det är ett viktigt arbete. Vi släpper aldrig liksom bollen. Utan vi har byggt det här men vi måste hela tiden jobba med det. För att dels se att det funkar. Det kanske är saker som vi tänkte fel. Men det finns saker som vi kommer på efterhand och testar. Driftstrategier och det kan vara enkla saker som någon programmeringsnutt hit och dit och det kan vara investeringar också som behöver tas upp i budget och så vidare. Men det är någonting som vi kör på ända sedan styrprojektet och det lever vidare. Så jag tror att det är en viktig del om man vill vara seriös på spara energi så måste man ha bollen uppe hela tiden. Och det får också så att säga oss i driftorganisationen att tänka och även styrleverantören att liksom få upp ögonen för det här. Ja, just det, jag ska på möte med AMF här. Jag kanske ska tänka till lite. Finns det något vi kan göra för att spara energi? Ett arbete som pågår nu också under 2023 är renspolning av radiatorer och kylbafflar. Ingenting har skett med dessa system sedan de byggdes. Så det var dags kände vi. Vi hade lite problem med läckande ventiler. Vi hade lite problem med att få fram värme på vissa radisar och lite sådär. Så att vi tog ett storgrepp. Varenda baffel och varenda radiator skulle spolas rent. Och ni kan ju tänka er att det är ett ganska stort arbete. Det är omkring 2500 bafflar i fatburen och säkert ännu fler radiatorer. Det som sker då är att vi har en leverantör som heter Energiverket som går runt och backspolar med sin anläggning, sin backspolningsmaskin som ni ser i mittersta bilden där. De tar tre radisar eller bafflar i taget, stänger alla andra och så backspolar de så att säga lokalt och får ut väldigt mycket skit. Man förstår nästan inte hur de här systemen överhuvudtaget har kunnat fungera när man ser det här. Men ja, det är kul. Det blir förhoppningsvis resultat också. Det ska bli kul att se här i vinter om vi kan ha lägre framledningskurvor och så vidare. Sommaren, en del bafflar har ju redan blivit spolade. Så att vi hade mycket mindre klagomål på
kylproblem eller vad vi ska kalla det i år. Och mycket mindre problem med läckande ventiler också. Man går runt och byter alla gamla baffelventiler, injusteringsventiler i det här arbetet. Det är ett jättestort arbete som inte egentligen har någonting med energibesparing syfte att göra, men det kommer ju såklart att göra det. Det är svårt att räkna på, men det ska bli kul att följa här. Vi passade även på att backspola våra stora vätskekopplade återvinningssystem. Fatburen har tyvärr vätskekopplad batteriåtervinning. Men vi får ju göra vad vi kan med den. Då har vi passat på att backspola den och byta systemvätska. För ett par år sedan gjorde vi också en sån här kolsyre isblästring av lamellerna. Svårt att räkna på det också. Men uppenbarligen så är det en bra sak. När vi backspolade glykolen där så fick vi ut riktigt mycket sediment och äckel. Så det var nog en bra sak. Nästa bild visar oss just fatburens energiförbrukning eller energianvändning här sedan 2016 när vi tillträdde fram till idag. Och det är en minskning. Alltså 185 kilowattimmar per kvadrat. Jag trodde inte att det var sant när vi köpte huset. Men den låg där. Det är helt galet. Och sen när vi kommer ner till 61 kilowattimmar per kvadrat idag. Det är helt otroligt. Men det är sant. Och det är kul. En detalj som man kan notera här. Det är ju elanvändningen i den ljusblåa stapeln. Vi ligger ju lägre idag än vad vi gjorde 2016, trots att vi har liksom tillskapat en värmepumpsanläggning som är rätt så omfattande och drar rätt så mycket el. Så att vanlig driftoptimering och det här spjällprojektet till exempel gör skillnad. Så att det är kul. Och således så har vi såklart även minskat kostnaderna, vilket jag tänkte visa på den här bilden. Mediekostnaderna har gått från 7 miljoner till 5,5 miljoner. Det är minskning på med 22%. Och då har ju elpriserna och energipriserna successivt hela tiden ökat medan vi har jobbat med det här. Så att jag kan säga att vi låg på 30% innan förra årets energikris. Men med de ökade energipriserna så ligger vi på 22 nu. Kommande projekt då. Vi är inte klara. Det finns ju mycket att göra hela tiden. Vi har en fettavskiljare. Jag tror vi skrev om det i artikeln också, Mark. Att det är aldrig bra att sätta en fettavskiljare i ett teknikutrymme. Speciellt inte om det finns kylmaskiner där. Den här svavelsyran som fettavskiljaren avger korroderar på koppar och andra ädelmetaller. Så där hade vi jätteproblem med kylmaskiner som sprang läck helt enkelt. Och det är ju en jättedålig sak. Det blir utsläpp liksom av köldmedia. Och dålig funktion. Det var ju restaurangkylar här. Så det var ju massor av problem liksom med den restauratören. Galen liksom när kyl och frysar inte funkar. Så vi har flyttat den där fettavskiljaren från teknikutrymmet nu och den har fått ett eget litet rum. Men man kan ju även utvinna värme från de här fettavskiljarna. Vi har gjort det på fältöversten med en tank som har en dubbelmantlad mantlat hölje. Vi har gjort det i ytterligare en fastighet på söder här där vi har en restaurang. Men här tänkte vi prova en spiralväxlare som man sänker ner i en befintlig fettavskiljare. Du behöver inte byta och köpa ny, utan det här är en spiral som rensar celler som vi håller på att projektera nu. Så tanken är att vi ska återvinna lite värme därifrån till våra lite mat till värmepumparna som vi säger. Roterande växlare, jag nämnde som hastigast att fatburens gigantiska ventilationsaggregat är batterikopplade, vätskekopplade. Men vi har en utav de här, en tredjedel där i ML65 så har vi ett ganska stort fläktrum, det är högt i tak.
Vi håller på att titta på om det är möjligt att få till en roterande växlare där på något sätt. Det skulle såklart spara enorma mängder. Vi har även möjlighet, eller vi måste göra någonting åt de här gamla remdrivna asen till fläktmotorer som står och drar jättemycket ström såklart. För att putta runt den här luften. Fläktväggar kan ju vara ett alternativ. Eller åtminstone ett antal mindre fläktar. Där får vi väl utreda lite grann. Och det skulle vara kul att höra också om det är någon som har erfarenhet av att byta gamla remdrivna fläktar till fläktvägg. Eller för att alternativet är ju att byta till en direktdriven kamfläkt liksom. Vilket är det energisnålaste? Är det fläktväggen eller är det en klassisk kamfläkt? Redundansen har vi redan, ska jag säga. För det är ju en annan fördel med fläktväggen. Går det sönder en fläkt, ja då kan du bara locka den och så köper du en ny. Till slut så kommer den. Men har du bara en fläkt så har leveranstid, ja då kan det bli lite sämre. Men vi har faktiskt två. Aggregaten är seriekopplade. Så att det går att köra ena aggregatet om det andra skulle gå sönder. Det var faktiskt min sista bild. Så att jag vet inte, jag tänkte över till dig Mark om du har någonting att säga. Ja, det kanske finns tid för frågor, det vet jag inte. Men tack för mig i alla fall. Kul att du ville lyssna. Mark, är du där? Ja, jag vet inte vad som händer med Mark, men jag ser att vi har frågor. Rafael, hade du någon fråga? Hörs jag överhuvudtaget? Du hörs jättebra, men det verkar som att det är fler som har problem med mikrofonen. Men jag, Kjell, här då kan ju ställa en fråga här då. Medan Rafael får ordning på sin mikrofon. Jag blev lite förvånad när du sa att det var så mycket som var gammalt i det här huset. Jag hör om det remdrivna fläktar, jag hör gamla Loneworks, jag hör batteri och värmeåtervinning. Jag var faktiskt med och ritade på det här huset en gång i tiden. Ja, roligt. Fast i ett litet hörn. Så det är extra kul. Men Ja. det här är ju ändå ett ganska modernt hus. Alltså det är 20 år gammalt idag. Även om det är ett ombyggt hus då, men tekniken är ju ny. Jag vet nog om du har någon erfarenhet av att det brukar vara så att teknikskiftet går så snabbt att liksom det som man tyckte var modernt och fint för 20 år sedan, det är lite obsolet idag. Jo, men det är väl det som du säger, det går fort. Men sen är väl, alltså teknisk livslängd på ett styrsystem, det är inte mycket mer än 10, möjligen 15 år. Alltså det var riktigt, de hade ju slutat tillverka sina grejer, de här gamla Centa-duckarna och så vidare. Så där satt vi verkligen i händerna på styrleverantören. De var ju ute dagligen bara för liksom ge typ hjärt-lungräddning på det här systemet för att få någonting att funka. Men det hade väl också mycket med, alltså visst, det hade grejerna kunnat leva kvar bara de hade tillverkat dem. Men det gick jättemycket mycket timmar på styrleverantören. Men fläktarna går ju, alltså visst, de tuffar ju går, även om de drar mycket energi. Så att man får ju titta på det liksom som ett energiprojekt. Vi kan ju renovera befintliga motorer också och bygga om dem till direktdrivna för att få dem effektivare. Men då har du ju kvar den gamla motorn som ni ritade in då, liksom 23. Renoverar vi den? Visst, det är inga problem. Det går. Så att det ska vi också, vi ska absolut ha med oss det i förutsättningarna här när vi tittar på nya motorer.
Jag kan bara nämna lite kort då om det här med motorbyte. Vi bytte en gamla F-fläktar från 80-talet till kammarfläktar. I mycket mindre aggregat än det här. Och då fick man ju stärka upp hela det gamla fläkthöljet då. Därför att kammarfläkten har ju, har ju ingen sån här utloppskona då, utan den trycker direkt in i höljet. Jag vet inte om det har bäring på det här, men det är lite feedback då på det som du undrar över. Ja, men det är bra. Tack. Ska vi se? Igång där. Ja, har Rafael fått ordning på micken? Hade du någon fråga? Jag tror bara det är han som har handen uppe. Mark Krätz, är du med oss? Ja, absolut. Ja. Ja, det var Hans Söderström har en fråga. Okej. Okay. Jag kanske kan ta som inte är Rafael inte verkar vara på framsidan ljud, så kan jag tänka mig eventuellt han frågar lite grann angående renspolningen som gjorde backspolningen som gjorde här. Ja, ja. På värmesystemet. Det är ju så att vi Rafael driver ju då ett SBUF-projekt där vi tittar på just det här med vätskesystem då och problematiken kring dem. Och att det är ganska svårt att ha kontroll, eller många har inte kontroll på sin vätska i vätskesystemen. Och det är det. Så jag kan tänka mig att det är sådana frågor han skulle vilja ställa. Och ja. Du sa ju att det får vi se först effekten kanske nu nästa år. Ja, det blir tydligast på värmesystemet, tänker jag. Här till vintern ska bli intressant att följa. Ja. Vi tror på tekniken. Alltså det här är ren fysisk rengöring. Liksom. Sen vet jag att det finns jättemånga andra metoder där man tillsätter saker och ting och sådär. Men det här, vi handlar ju även det här liksom, vad ska vi säga, underhållsbehovet på läckande ventiler och ventiler som behöver bytas ut och så vidare. Så vi visste att vi skulle behöva gå runt till varenda kylbaffel och då kan vi lika gärna gå runt och backspola på plats liksom, överallt. Ja. Ja. Men jag kan tänka på att det kanske är så att om inte Rafael kommer fram här så kanske han kommer kontakta dig sen om det här. Ja, det går så bra så. Absolut. Tack. Ja, Thomas. Thomas Frändén här från Armia Kontroll. Jag vill bara passa på att tacka för grymt arrangemang och fin proffsig presentation. Och passa på att säga att det är jättekul att se. Nu är jag ju part i målet när jag kommer från styrsystemsidan. Dock. Men framförallt när man ser också hur ni har jobbat fokuserat på att verkligen få styrsystemet att lira ihop med alla andra tekniska discipliner och att man ser effekten av det. För det är ju, om jag bjuder på min 30-plus-åriga styrbranschresa, så har man varit på ganska många byggmöten där det avslutas med att styr, ja, ni har väl ingenting att berätta och så vidare. Ungefär så. Alltså jag blir så glad hela vägen in i själen. Och det här med bakåtkompatibilitet är någonting som vi ser hur viktigt det är också. För annars så står man nästan och faller med det. Så att det. Och alla som jobbar med datorer vet ju också att det sker ju en rasande utveckling också på säkerhet och operativsystem och de här. Så att pratar vi system som är 10 år gamla eller 15, så har det ju hänt ganska många tekniksprång under den tiden. Då. Så. Men jag tycker ni är föredöme på hur ni har hanterat och jobbat med det här. Så det, du får förbereda dig, Björn, eller vad heter det? Att du får förfrågan och hålla flera dragningar. Jag är jättesugen på att få den här filmen också, Mark. Ja, den kommer snart. Ja, men tack Thomas. Det är roligt att höra. Om man får göra lite reklam då, så eller det kanske man inte får. Men jag gillar ju Larmia. Så är det. Och det är ju framförallt för att du kan jobba med dig själv. Du kan använda flera olika entreprenörer. Du är inte bunden och knuten liksom. Vi har till exempel två aktörer som jobbar åt oss parallellt. Liksom. Vissa är hyresgästanpassningar, andra är med i de här energiutvecklingsprojekten. Så att det funkar verkligen jättebra.
Det jag tror ni har gjort som jag tycker sticker ut är också att ni bestämmer er för att ha de här energigruppsmötena där man, som du säger, måste kanske vara lite förberett inför mötena vad man kan göra. För det, jag får ju bolla tillbaka och säga att alla mina branschkollegor klarar av att reglera enligt en CO2 och hålla 20 grader i rummet. Det är inga bekymmer. Men sen gäller det också vad man puttar in då, liksom, och vad man bestämmer sig för. Och, ja, öppenhet som du benämner är ju en viktig bit. Så det... Ja. Ja, men det är kul. Var ingen mer fråga här? Av någon? Greger, har inte du någon fråga? Tjenare, jo, det har jag. Du har det, jag visste det. Ja, men precis. Jo, vattenrening. Det var backspolat och rengjort i värme- och kylasystemen. Just det. Är det läge att sätta dit någon vattenrening? Kanske finns redan. Jag tänker, ja, det glömde jag faktiskt nämna. Det gör vi. Magnetitfilter. Exakt. Det finns ju ganska dyra grejer att skaffa. Ja, men det är helt rätt. Jag glömde nämna det. Vi har gjort det parallellt. Så att innan vi började backspola egentligen så såg vi till att alla system fick magnetitfilter och finfilter och även ordentlig avgasning. Så att det är på plats. Magnetitfilter fullflöde eller bara delflöde? Det är delflöde. Det är delflöde alltihopa. Inte fullflöde på magnetit? Nej, det tror jag inte. Nu är inte jag expert faktiskt på de där grejerna, men det tror jag inte. Förklara skillnaden då. Ja, jag vet inte, men delflöde, då tar man ju bara ett delflöde. Så det tar väl ganska lite längre tid innan man får ihop alltihopa. Fullflöde, ja. så tar man hela flödet på en gång. Och jag men det är lite större. Ja, nej, det är, jag skulle säga att det är delflödesgrejer som sitter där. Ja. Det är mindre grejer som tar ett delflöde. Är det hur mycket pengar, liksom, hur motiverar ni den investeringen? Ja, men det är ett rent underhållsbehov. Alltså, när vi ser att systemet inte mår bra och börjar läcka ventiler, vi får inte fram värme och kylbafflar fungerar inte, då måste vi göra åtgärder. Liksom. Så det är motiveringen. Vi ska få våra system att fungera. Ja. Sen om vi sparar energi på just den åtgärden också, så är det lite av en bonus, så att säga. Men det här projektet, spolningsarbete, avgasning och så vidare, det har ju inte varit ett energiprojekt. Nej, just det. Nej, det blir inte så mycket effektivisering, men grejerna håller längre över tid. Ja, det är positivt. Rent underhåll. Kan skjuta på underhållet ett tag. Mm. Ja, men gott. Vad var det för typ av värmepumpar? Är det från värmepumpar? Ja, det är vätska till vätska, så att säga. Var kommer värmen ifrån? Kölbärarsystemet i huset. Okej, så kylmaskiner och sen... Från på andra sidan kylmaskinen så blir det massa värme. Snarare så här. Alltså, alla hyresgäster som sitter med komfortkyla och processkyla. Det behöver inte vara kylmaskiner. Nu finns det någon datahall med kylmaskiner. Men det finns ju även datahallar med rena fancoils, eller vad vi ska kalla det. Fläktkylare. Så där hämtar vi värmen ifrån huset, så att säga. På kölbärareturen så kör vi den till värmepumparna. Det är värmepumpar och tankar och sen... Exakt. Så. Du kallar det för baslast? Precis. Baslast, därför att under året så har du en jämn baslast. Oavsett om det är vinter eller sommar så har du ett ändå, kylbehov året runt. Men ändå, du kallar det för spets? Ja, i den meningen att det tar ju inte hela uppvärmningsbehovet. Vi kör fjärrvärme och fjärrkyla också. Så fjärrvärmen går in som spets? Kan man säga så? Det kan man säga. Okay. Men då, nu behöver ni inte köpa alls lika mycket fjärrvärme. Och till lägre effekter också då på fjärrvärme. Exakt. Ja, och spara lite pengar på det. Det kanske är höga effekttaxer. Det där är ju alltså effekt... priset, det är ju egentligen halva kostnaden idag. Det är, ja, de ändrar ju de här tarifferna hela tiden.
Så det gäller att mixa skivor, man ska inte hänga ut någon, men det kanske det de. Ja, det är de enda. Det har monopol i Stockholms innerstad. Ja, så att man måste ha koll på deras effektavgifter och så får man köra anläggningen utifrån dem. Ja. Så det kan ju hända att det inte blir lönsamt att köra de här grejerna. Men det får vi se. Hittills har det varit det i alla fall. Ja, men intressant. Det är ett bra projekt. Ja, tack. Tack för det. Nej, men det verkar ju som om alla är väldigt nöjda då, Björn. Ja, det är bra. Det var ju toppen. Titta, här kommer frågan. Ja, nu kommer Kjell Hensman. Ja, det har varit inne förut. Jag har många frågor, men jag vet inte hålla folk kvar för det. Men jag funderar på liksom inomhusklimat här nu då. Mm. Om ni har någon koll på det, hur liksom hyresgästtrivseln är i det här huset. Kanske både före och efter det här med CO2-styrning och sånt där. Men även hur huset i övrigt funkar då. Du sa det här att parkrisen har funkat lite sådär. Och nu har det varit lite kan jag låta gammaldags lösningar här då med remdrift och så vidare. Och det kan ju vara samma med fönster då, att de är också den tidens bästa fönster, men som inte ens det tyvärr. Utan det var ju rätt många fönster de skulle sätta in den gången, så att de valde tyvärr inte den absolut bästa som fanns då. Men vad ska vi säga om det? Alltså vi har möjligheten att se vad vi gör i och med att vi kopplade upp, vi bytte ut all och kopplade upp all rumsreglering, så att vi är inte i blindo nu i alla fall. Men sen är det ju alltid en utmaning att hålla drägligt klimat liksom. Och fatburen är inte en fastighet som är exceptionellt bra eller dålig, utan det är klassiskt hus med radiatorer och kylbafflar. Och alla som har förvaltat lokaler med kylbafflar har ju alltid problem med kylbafflar i form av folk som sitter under dem och klagar på att det drar. Så att det kommer vi inte ifrån. Och när markisanläggningen inte fungerade, ja, visst hade vi problem med uppvärmda lokaler av solen liksom, men nu funkar det som det ska, så det gjorde enorm skillnad. Vad kan man säga mer? Alltså vi kör ju nu liksom CO2-styrningen, den är ju helt ny. Den kanske vi måste utvärdera lite mer innan vi kan säga om bu eller bä. Det har ju faktiskt inte varit successivt nu då, under 2023 har det här vuxit fram schakt efter schakt. Så att idag så tror jag att alla schakt har börjat reglera. Och under resans gång här så har det inte varit direkt klagomål. Nu ska vi säga också att jag har varit pappaledig här under våren och sommaren, men jag har i alla fall blivit lite uppdaterad av mina kollegor. Det har inte varit några direkt felanmälningar relaterat till vårt att vi har börjat styra luften på ett annat sätt. Så det är ju väldigt positivt. För jag för tanken vidare, alltså, vi som sitter och ritar här idag då, vi brottas med här, ska vi ha VAV-system då på rumsnivå till exempel, och det har till dags dato så är det ju fortfarande ganska dyrt att ha det på den nivån om man inte bygger ihop det med kylsystemet då. Alltså kör riktigt VAV så, men det har ju sina sidor också. Ja, det blir väldigt mycket komponenter. Dessutom som ska servas då. Och vad jag tänker på är liksom, när man ser det här då, att det här kanske var ganska i framkanten då för 20 år sedan, det här huset. Och så backar vi idag liksom på det som är framkant idag av kostnadsskärn, och så ser vi att om 20 år, stommen håller ju 100. Om 20 år så står vi här igen då med samma problematik då, att det liksom, det rasslar lite här och där, och det är energieffektivt och så vidare. Det stämmer till eftertanke, tycker jag. Ja, men verkligen. Alltså det här, man kan ju titta på sådana här spelprojekt liknande det vi gör här. Det har vi gjort i flera fastigheter. Och det kan man ju liksom ta med sig till ny projektering också. Behöver man göra så himla avancerad VAV? Alltså och bygga in så himla mycket teknik i varenda don. Det kanske är bättre att göra så här. Liksom. Vad vet jag? Jag vet inte, fler som äger för när ett av VAV gjorde ett hus här då, åt Atrium Ljungberg då, för några år sedan. Och då räknade vi ut att sätta in sådana här spel dessutom på planvis
var inte kostnadseffektivt. Det var lättare och som du säger då blåsa på när folk skulle ha fest på helgen. Därför att VHS-spelen i sig liksom ströp ner så mycket där de inte behövdes. Så i en sån setting då behöver man bedömde vi att man inte behövde planspel då. Nej. Men det är en helt annan teknik. Ja, precis. Ja, kul. Sant. Ja, Björn. Är du klar? Jag är klar. Du är klar, ja. Ja, är det ingen mer som har frågor så får jag tacka så hemskt mycket för att ni deltog och det var jävligt roligt att höra på det här. Återigen, jag tycker ju Björn har en väldigt pedagogisk talang, måste jag säga. Och så får vi se vad som kommer att hända nästa gång. Jag tror att jag vet någonting, men det kommer till alla stockholmare snart. Så att jag hoppas ni får en trevlig lunch efter det här och får jag tacka för mig. Ha det bra. Tack och hej. Tack, Björn. Tack så mycket. Hej. Tack så mycket.